Så, då kör vi igång. Avsnitt 4 och jag skulle vilja passa på, glöm inte joina vår liga som vi försöker bygga upp. Vet inte, vi börjar växa och växa här, så fortsätt att joina den. Ligakoden finns under klippet. Och lagen idag är IFK Göteborg, Elfsborg, Degerfors och Värnamo. Ja, spännande. Sista avsnittet. Och ja, jag är fan vad taggad man är inför detta. Ja, nu börjar det förnärma sig på riktigt alltså. Ja. Nu kommer ångesten här som hur man, vem man ska gå för och ja, typ strategi och allt möjligt. Ja, det är, ja, man börjar se deadline nu. Det är ju liksom bara klockan 2 på lördag. Där är vi ju snart. Det är bara ett par dagar kvar på veckan och sen så är vi ju där. Och det är 22 500 lag nästan som vi är uppe på, och 30 av dem hittar vi i vår liga än så länge. Så det är fint. Kul. Fortsätt joina den. Riktigt jävla kul faktiskt. Vi pratar ju även FPL, Fantasy Premier League, men detta är i alla fall... känns som på hemmaplan för en egen del i alla fall. Jag brinner mer för detta. Och sen tycker jag faktiskt, om man säger typ FPL-säsongen, den tappade mig lite där med alla corona-inställda matcher och sånt där. Så det känns lite som en man har gått och väntat på att denna skulle dra igång, i och med att FPL-säsongen för mig tycker jag blev fördärvad rent av intressemässigt eller så. Ja, alltså det är sjukt svårt att planera där, och då faller ju syftet med fantasy liksom. Alltså. Ja. Nej, så är det tråkigt. Men här ska det bli kul med allsvenskan nu, äntligen. Ja, fan vad det är kul alltså. Vad man längtar. Ja. Och vi inleder med, det är EMF på lördag va? Det är... Här är det två. Två är det? Okej. Okay. Mm. Men, så division 1 södra dagång på lördag. Ja, vi jobbar i olika ligor mycket. Det var inte så länge sedan vi jobbade i samma liga, men det kan gå fort. 2020. Ja, gå fort i hockey. Fina tider. Ja, men vi kan redan berätta nu att vi kör en timmes deadline day på lördag. När går vi live, boys? Här på Twitchen. Får vi se. Kan vi diskutera lite? Ja, det kommer vi ut med. Kommer vi återkomma med tidsinnan. Vi skickar ut den. Men då kommer vi kommer alltså lägga upp så här strategin, att kommer komma med en försvarsrek, alternativ målvakt, mittfältsrek, anfallsrek och kaptensval. Och sen så för vi in lite statistik, och ni kommer nog höra oss gnabbas och tuggas om vem som har rekat bäst och sämst. Det. Ja, bara det ens vore nog. Ja, jag vill inte vara den som rekar av och så blir jag jätteflopp. Så här, fem åka blank. Nej, det är ofta det. De man tar med sig, de man, typ som förra året, att man var tidig på Adenbengo. Typ, vad man... Den bär man med sig resten av säsongen, så glömmer man alla man misslyckades med. Ja, Antonsson. Antonsson bland annat. Ja, där var du illa ute. Alltså. Ja, satan. Ja, var 10 matcher utan mål eller något. Ja, det var sjukt faktiskt. Besviken. Men det är som Antonio. Ja, lite så faktiskt. Alla började... Men där fick ni i alla fall pris till en början. Ja, det fick vi fan. Tre omgångarna typ. Ja. Sen var det alla som alla började snacka om när han skulle dra baksidan och planerade byte för det, men sen drog han ju aldrig den baksidan. Nej, vi har ju inga mål ändå. Nej, kanske var bättre än Drog baksidan. I alla fall. Ja. Ja. Ja, men jag tänker vi har redan snuddat på Antonsson, så jag tänker vi börjar med Värnamo först ut här. Och, vi är väl den enda som har en varningsflagg i detta Värnamo. Och du tar upp vinst. Kaptenen Fredrik Vinst alltså i Värnamo då. Högerback i Värnamo till 5,0, och det är prislappen framförallt som vi tittar på här. 5,0 för en back i ett nederlagstippat lag, ändå får vi ändå påstå att Värnamo är kommer att se det i botten, och med ett spelschema med Göteborg, Elfsborg och Malmö inom första fem, så tycker jag inte att det här är någon häst man ska satsa på.
Nej. Nej, jag håller med. Alltså, det finns mycket bättre alternativ både för 5 och 4,5 till och med. Så att säga. Ja, så. Alltså jag tycker prislappen är ju alldeles... Den är sjukt hög. En försvar i Värnamo tycker att det ska kosta mig en 4,5 max. Mm. Men... Man kan vara fel. Nej, det lockas mig inte. Det är väl 0,5% bara också. Så att, ja, det är 0,5% ja, precis, spöklag. Alltså det är nästan som att titta på Värnamos ägandeskap. Det är en spelare som har högre procent selected by som har över 2,5% och det är ju Antonsson. Ja. Sen resten är 2,5 och neråt. Mm. Så att inte så mycket. Ja, vi kommer väl snacka jättemycket Värnamo och falla i Värnamo-supportar. Vi är besvikna nu, men ja. Just i fantasy-punkt så finns det inte jättemycket att hämta. Nej. Men faktiskt är en av de mest intressantaste tränarna i ligan inför den här säsongen, tycker jag. Definitivt. Så det ska bli spännande vad han kan få ut av detta, Värnamo. Så vi kanske får revidera oss. Kanske blir inför nästa game week, eller inför nästa uppsnack inför nästa säsong, så kanske det blir en timme bara Värnamo. Värnamo special. Ja, special edition. Ja, nej. Men det är svårt att hitta en varningsflagg egentligen, tycker jag. Och därför har ju jag och Micke valt att, men vi ryggar ju denna, prislappen är för hög. Ja. Men vi går vidare. Det är lite öppen dörr. Det är lite öppen dörr, tror jag. Visst är det så. Vi går vidare på bubbla/fynd och du och jag, Micke, har valt den gamla AIK-försvaren, eller gamla och gamla, men för detta AIK-försvaren, Robin Thiem, som är där på lån. Ja, lån. Som har ett ägarskap på 2,3%, kostar 4,5%. Och du och jag har tagit upp vad som kan absolut bli intressant. Kommer väl spela vecka ut och vecka in, har jag väl... Och... Kör du ju genrepet nu? Ja. Fast man kommer spela mycket. Mm. Var ju jävligt spännande i AIK där med Rickard Norling när det skulle byggas om. Han var väl den talangen man trodde först skulle slå igenom mellan han och Karl, men sen sprang ju Karl om han ganska ordentligt när det... Ja, det är svårt, men det är ju lätt att en sån spelare ryker när det inte går bra för laget ur startelvan som han gjorde i AIK då. De plockade väl in Sotte på sommaren där, va? Som gjorde att han kom längre ifrån startelvan. Men absolut en försvar som är väldigt intressant, tycker jag. Ja, men för 4,5 är synd på det, riskar inte så mycket där liksom. Nej. För 4,0 har du inte jättemånga som startar liksom. Så 4,5 är väl ändå lägsta man kan räkna med. Ja. Då ändå, ja. Robin 10, alltså... 2020 tog han ändå en defensiv bonus för match i genomsnitt. Oh. Ja, det behöver inte vara jättedåligt liksom. Nej. Det är ändå en del. Det är ändå lite hälsningar och brytningar och sådär. Lär väl bli en del i bottenlaget. Behöver inte vara dumt att sitta med honom. Men det är ingen jag kommer att ha i början om jag ska. Nej, men det är så som kan bli intressant. Alltså, man får ju se lite vad man har Värnamo. Ja, precis. Men det är liksom 4,5 i en prislapp som inte ska spelas vecka in och vecka ut direkt. Vi har ju Larsson här på 4,0 och ytterback startar ju genrepet. Viktor Larsson, ja. Ja, får se. Får utkik lite då. Ja, det kan absolut. Ja, det håller jag med om. Man vet att vad värnar man vad man har dem. Nej. Det är väl den mest svårtippade laget vi har inför den här säsongen, va? Ja, ska jag säga. Det är väl lite som de här små lagen går upp. Som när Falken gick ju första gången, eller Varberg, eller så. Många som inte har koll på dem, liksom. Nej. De flyttar någon lokala, då. Ja, lite så. Spännande. Har vi någon Johansson har du valt att ta upp veven? Precis. Oskar Johansson, mittfältare då i Värnamo, som var deras poängspelare i fjol i med 7 mål i Superettan då. Och har ju varit lite smått uppsnack
snackar. När folk i fantasy-sammanhang snackar Värnamo, det är inte jätteofta, men när de väl gör det så är Oskar Johansson ett namn som dyker upp. Han har en ganska offensiv utgångsposition i Värnamo och spelade under Svenska Cupen givetvis för Värnamo då. Nu är mitt internet lite segt så det får inte riktigt fram. Jo, där. Precis. Högrytter i Värnamo alltså. Och till 5,5, det är ju också, det är liksom, vi snackar ju små prislappar här. Så att när Värnamo får lite fint schema så småningom så kanske han kan vara och plocka in Varberg Sundsvall där efter varann. Till exempel ifall du får någon dubbel. Så kan man ju kika åt det här hållet. Men ja, inte nu inledningsvis. Så kommer inte jag sitta på någon Värnamo alls faktiskt. Inleder tufft. Någon... Ja, men ta en gång 8 där kan de bli aktuella kanske. Där bör den då lätta fram mellan 8 och 13. Så där ser det rätt bra ut. Ja, verkligen. Ja, det är svårt. Men den vi har valt som mest given, alla tre har väl valt samma. Och det är ju Marcus en Andersson. Anledning. Ja. Val av 11% och kostar 6,5. Kan absolut vara intressant. Men jag kommer inte inleda med han här och så som jag tänker nu. Men det behöver inte vara dumt. Han är ju med på önskelistan. Ja, det lägger jag till nu. Behöver inte vara dumt med bytet från Waco i femman där. Nej. Så han har vi Antonsson. De har ändå Degen hemma då. Sen, visst, Norrköping Häcken, men det behöver inte vara några... Nej. Alltså det kan ju vara... De kan ju få in någon boll där liksom. Absolut. Sen framöver rätt bra som inne på innan, så att, det behöver inte vara fel. Spara en mille där också. Det är ingen dum lite här... Om man väljer att gå på två premiumanfallare och ha en här som tredje för 6,5 så tycker det är absolut intressant. Det beror ju helt på om man bygger sitt lag. Men, ja, det beror på lagstrukturen så. Ja, jag tycker en trevande prislapp. Det är väl en lite som lockar faktiskt. Men den är fin. Det är ju samma som Engblom till exempel, kan också se. Ja. Jag ser lite värde i honom, som jag in på tidigare. Mm. Och så en annan som vi kommer till lite senare det här avsnittet. Ja. Men ja, är vi färdiga med Värnamo, ska vi gå vidare till Degerfors eller? Det är så. Men så här, Antonsson kan bli mycket väl intressant. Det är bara att träffa rätt, som det är som förra säsongen i HBK där. Innan de här 10 matcherna i rad utan mål. Ja, men han har ju sett fin ut inför den här säsongen. Han har ändå visat något slags livstecken. Så att, ja, men så lär ju säkert bli en 7-8 mål liksom. Så ja. Men det är ju inte dumt att inleda med han. Alltså Göteborg, Båta, Sirius, hemma. Det är inte jättedumt. Ska på den matchen på lösarna faktiskt. Ja, du ska det. Ja, på kul. Så jobbar du in Antonsson om vi som kollar här tar in honom? Ja, jag sitter med vänt så att... Ja. Sitter med vimplar. Jag vet inte. Allsvenska fantasy-loggan. Vilket lag håller man? Allsvenska fantasy. Fantasy mot alla. Ja. Helikopterkeps. Ja. Ja, vi kan gå vidare till nästa. Ja, absolut. Degerfors. Och, precis. Apropå nederlagstippade lag. Ja. Tappar sin så bästa spelare. Så är Birros krönika på hemsidan. Jag hänger med Degen nu. Inte än. Man kan jävla... Ja, lite annat som hände kring honom. Eller i alla fall kring hans verksamheter. Ja. Man missade den lite grann. Det blir en bojkott av den podcasten. Kommer Degerfors, de borde inte de ha avbytt samarbetet då? Det är väl inte ganska kontroversiellt att ha samarbete med Qatar, eller? Jo. Så indirekt. Ja. Det är klart. Det kan man tycka. Men det var ju första avsnittet också bekräftade deras samarbete med Qatar Airways. Måste det ha varit i alla fall. Kan ju inte, hade blivit genljud redan innan. Ska vi ta vad räcker? Ja, kan vi göra. Jag tänker vi börja med din varning, Micke. Du har valt att varna Dijan Vukojevic.
anfallaren som kostar 6,5 och Wolves 1,5%. Ja, det är väl mest prislappen skulle jag säga. Och att han ja, visst han väl få sin speltid sådär, absolut. Men har ändå Djurdjic som är där och ska få sin speltid också. Inte alls givet att Djurdjic kommer spela hela tiden liksom. Och Markman och Djurdjic har ändå blivit vald av fyra gånger mer. Kostar en, komma, eller, kostar en halv miljon mindre. Och sen tror jag kommer in på sen så om man har offensiv Degerfors så tror jag det finns ett bättre alternativ. Så att just 6,5 tycker inte jag är värt att lägga riktigt på en anfallare Degerfors som man inte vet kommer spela 90 minuter hela tiden. Liksom. Så att, det är det mesta. Nej, och då kan man ju ta referenserna till vår förra mest given i Värnamo, alltså Antonsson. Jag tar ju hellre Antonsson än Vukovic. Oja, det är jätteskillnad. Ja, det är annan kvalitet med. Alltså det är klassskillnad tycker jag. Men ja, du har valt att varningsflagga för Djurdjic och Campos, Vevel. Precis, jag kunde inte riktigt bestämma mig gällande vem jag ska ta där. Men det är ju liksom båda när det gäller de här lite lagen med i på den under halvan så är det framförallt prislappar. Jag kollar efter vilka som är alltså där det finns bättre alternativ. Och här har vi ju två stycken som är för högt prissatta i Campos och Djurdjic tycker jag. Redan i samma lag som vi ska prata om lite senare finns ett bättre alternativ. Och om man tittar liksom runt omkring så har vi Filip Rogic, vi har Nanasi, vi har, om man går 0-5 upp så har vi Udinese och Radetinac och fullt med spelare som jag håller en bit högre än de här. Campos är ju möjligtvis den som jag som man, ja, man skulle kunna revidera kring. För att han, vi vet ju inte riktigt vart han står, ny för säsongen. Gjort en del poäng i Svenska Cupen förvisso mot lite sämre lag. Men de där två ska man inte sitta på till en början. Nej, jag håller med. Det är mycket osäkert. Det är kanske offensiv alltså. Förutom en, då kommer in på sen. Absolut. Hade du någon varning i Anton eller du hoppade? Nej, alltså jag tycker... tusen tack för din subscribe, Hotchi. 13 månader, det tackar vi för. Vi kom in på ditt lag senare, Hotchi. IFK Göteborg. Nej, alltså jag tycker det är så svårt att varningsflagga. Alltså de här lagen. Det är väl mer som Vevelgom och ni snackar om. Det är väl i så fall prislappen. Men... och sen samtidigt vill jag inte... Campos, man, det är så svårt. Helt plötsligt sitter man där med ballarna neddragna så han helt plötsligt gjort en braksuccé alltså. Så, nej, jag avstår faktiskt. Du, ett kryss två där. Jag helgraderar mig. Jag har vant mig med att det är inte alltid bra att sticka ut. Nu, speciellt när man spelar in detta får man höra det sen vad man har sagt. Ja, det ligger kvar igen på YouTube. Det är bättre att jobba live. Stäng ner. Ja, det är inte så. Ja. Men, nej, alltså, jag tänker vi... Vad sa du? Klipper bort det. Ja, det gör vi. Ja. Jag redigerar fritt. Men, nej, men jag tänker vi kan gå in på vår bubbla slash fynd och... jag och Micke har valt Alfie Whiteman, denna målvakt som kostar 4,5 och är vald av nästan 13%. Så alltså jag skulle nog vilja avslöja att jag, det är inte helt omöjligt att jag sitter med han i premiären inledningsvis. Ja, det är så. Lite, jag vet inte. Var det, men det är lite spännande med de här räddningspoängen, eller om man säger räddningsbonus. Se vad det kan ge. 44 räddningar i fjol. Ja. Jag spelar inte alls så många. Ja, jag spelar inte tol kanske, eller... Så det är ganska imponerande, alltså så. Så lite spännande faktiskt, tycker jag. Lite kittlande, det är ingen som vet vad det kan generera i poäng i fantasy. Men, ja... Det är mer... schemat just som ja, är
Det är ju det, men sen samtidigt är det då han kanske får störst chans att rädda bollarna. Men ja, det är schemat som jag... jag rek ju innan inte igenom allt. Alltså, jag tycker inte det behöver vara fel att sitta på en 4,5 målvakt. Alltså, jag vet många säger att men de får ingen bonus nu i målvakterna. Sådär, men det är väl egentligen samma som i Premier League egentligen. Där får inte målvakterna heller någon. Alltså, det finns ju en sån defensiv bonus där, och där är det nog många som går på 4,5 målvakt. Det behöver inte vara fel, men det kommer inte bli jättemånga nollor för dig först. Nej, tufft inledningsvis, men har man han fått start så är väl inte tanken att han ska spela inledningsvis. Ja, du tänker ha honom som reservkeeper. I så fall. Men sen kan det ändras jävligt snabbt vilken man sitter på som reserv. Jag vill i alla fall, jag vet inte hur ni tänker eller resonerar kring det. Kommer ni gå för två målvakter som spelar vecka ut och vecka in? Eller kommer ni vilja ha en målvakt? Och Andersson just nu. Ja, så ni bara vill ha en målvakt som ni skönt slipper. Andersson tror jag inte helt omöjligt att han spelar. Nej, han spelar nog kanske någon match här och var. Det är inte verkligen. Ja, jag håller med. Andersson är absolut inte helt utskriven för 4,0. Sen, ja, men Rönning, det är väl lite med att jag inte vågar gå ut honom nu nästan. Alltså, jag tycker det är väl lite den. Nej. Men alltså framförallt nu när vi snackar Degerfors så ska vi bara ta upp den röda flaggan direkt för det här schemat. Så alltså Djurgården borta, Häcken, Kalmar, Bayern, fyra första. Sen kan det bli lite fint. Värnamo, Sundsvall, Helsingborg, Varberg och så Elfsborg som man skickar in emellan. Där kan man ju kliva på spelare. Och då kommer vi till min rek här, Sean Sabetkar, mittback i Degerfors. Det är lite så här, 4,5 är ju en jättefin prislapp, det är en femte back vi snackar om. Och det är ju lite tveksamt att bedöma deras försäsong, alltså rent liksom defensivt, för att ingen av deras 4,5 backar startade alla matcherna. Men Sabetkar startade två av dem, spelade mycket i slutet av försäsongen, jag tror han startade varenda match sen den 15 augusti och hela vägen in. Sabetkar alltså. Så att jag tror ändå att vi har en spelare som gör över 19,5 matcher den här säsongen. Och nu när de får lite fint schema från Game Week 5 så kan man kanske sätta sig där i den båten. Hoppas på någon nolla. Ja, jag tycker det är svårt. Om jag skulle gå Degerfors, vet inte om jag kommer gå på någon försvarare faktiskt. Nej, alltså överlag det är offensivt man ska sikta på Degerfors tycker jag. Ja. Överlag finns bättre alternativ defensivt. Verkligen. Ja, absolut. Jo, men alltså jag tänker att de höll 7 nollor i fjol va. Alltså jag menar de kommer nog kanske hålla 5-6 någonstans i år, då tänker jag att någon av dem kanske kan komma här emot när de ska möta lite sämre gäng, så Värnamo, Sundsvall, Helsingborg och Varberg. Så jag tänker vi kanske har en, kanske två under de matcherna. Nollor som de kanske tar. Och ifall, alltså det är ju väldigt formbaserat det här spelet. Det är mer formbaserat än FPL. Så att ifall vi märker att Degerfors flyger här inledningsvis kanske står på vad är rimligt som högsta, som tak, liksom 4-5 poäng. Någonstans där, första fem. Så då kan du vara i läge och till och med hoppa på där bak. Jag tror fan de sitter med mer poäng. Första fem? Sex poäng. Uff, ja. Slå Värnamo bort. Då tror jag sen kanske fyra eller fem poäng. Kryssa mot Kalmar, Häcken. Vinna mot Värnamo. Kryssa mot Hammarby. Ja, det tog bara en torsk på de fyra. På de fem första. Alltså. Jag tror Degerfors vinner allsvenskan. Det kommer han. Nej. Det är ju sjukt tufft inledningsvis. Om man säger två att poäng ger de. Ja, men om man säger att de skulle inleda med fyra raka torsk mot
Djurgården, Häcken, Kalmar och Hammarby som absolut inte är omöjligt. Så ska man åka till Värnamo. Och Värnamo får en lite måste-match direkt. Det är inte så jävla lätt att gå ut och ta den matchen. Faktiskt. Så Värnamo har också haft ganska tufft i början där, så det kan vara två bottenlag. Ja, 0-0 hör jag. Där får du din nolla, Vevel. Viktigt att förlora. Det är nolla. Ja. 0-0. Man ballaste in två backar, Värnamo. Ja. Backar det ju. Lite så. Där har vi Sabet Kar. Ja. 6 poäng. 7. Men ja, ska vi gå till vår mest given i detta Degerfors som vi alla tre är inne på. Ja. Johan Batterson kostar 6,0 och är val av lite mer än 5%. Vem vill börja av er? Nu kan vi köra lite av Joel. Ja, alltså Bertilsson, det vet vi är ju en väldigt bra spelare. 8 mål, 3 assist för säsongen för Degerfors alltså. Mm. Och har fått prislappen sänkt i år, va? Dessutom började väl på 6,5 förra året. Så att till 6,0, det här är ju han som ja, men han som ska göra det främst för Degerfors, deras bästa offensiva spelare, och då är han inte ens dyrast. Så att Bertilsson är nog den mest prisvärda spelaren i Degerfors offensiv, skulle jag säga. Den som vi framförallt vet vad vi får av, eller liksom mest säker och så. Säker start och sådär. Så ska man sitta på någon i Degerfors kan man ju sitta på honom. Han hade väl även det tufft med speltiden förra året. Var det inte han, vädrade inte han lite om missnöje med ett tag där, att han inte fick någon bra anledning till att han inte fick starta sån här grejer. Men ändå så gör han ju ändå 8 plus 3. Vilket är otroligt bra. Det är väl bonusen emot han bara tagit 3 bonus på 3 säsonger. Det är ju väldigt oroväckande. Ja, hade han ändå 20 nyckelpassningar. Det är väl en nyckelpassning per match så snittar han ungefär. Det blir inte så mycket bonus på det heller. Det är väl det emot, men alltså, ändå, alltså, det är ju starkt att ha över 100 poäng i fantasy. Ja, verkligen. 8 mål med. Det tycker jag är 8 gjorda mål. Det är ju bra gjort. Men sen, ja, det är väl emot bara Degen i år liksom överlag. Ja, det är ju det. Hur många... Det är lite att vänta och se. Men är det någon man vill ha i Degerfors så är det definitivt Bertilsson. Jag menar, kapten. 2 mål i kuppen på en match. Ja, spelar och spelat 90. Andra har bytt mycket. Alltså, någon Campos och Djurdy till exempel. Lite utbytta och sådär. Så att, Vem slår straffarna i Degerfors? Har vi någon... Jag vet faktiskt inte. Eller det är eller fick väl någon straff här i cupen, va? Kan kolla här. Då var det väl Djurdjic som slog, eller? Ja, det känns ju i och för sig. Ja. Han känns. Nej, det var Campos slog mot Skiljebo, men det går ju inte att ta så seriöst. Men... Ja, Bertilsson slog ju mot Sundsvall, 2 stycken. Ja. Ja, det är Djurdjic tog en. Straffar. Det är spännande. Ja. Det är ju spännande faktiskt. 3 straffar där. Jäklar. Ja, Djurdjic så första och sen Bertilsson andra tredje. Men absolut, är det någon i Degerfors man ens funderar på, så funderar jag på Bertilsson. Ja, han har lite näsa för att göra mål eller vad i där det händer. Läget kommer lite till han. Det får spelas med den egenskapen. Det är ju inte fel om man skulle sitta med någon Sirius mitt så här första 4-5 gången med det. Gå över till honom i gång 5 där mot vän. Ja, nej, jag håller med. Och sitta med Shabana och säga det. Ja. Rogic. Nej, jag vet inte riktigt. Jag har faktiskt inte. Men absolut, visst är det spännande med Sirius inledning tycker jag. Ja. Tycker de. Alan Bertilsson på önskelistan. Absolut. Den ryggar jag. Och ja, vi går väl vidare till vårt nästa lag och det är Elfsborg. IF Elfsborg. Och jag tänker, vilken av er vill börja med er varningsflagg?
Ja, men kan du köra lite då. Mm. Ja. Mm. Nej, men Elfsborg, som vi vet, skiftar ju mycket på yttrarna. Det har varit mycket byten. Men framför allt skulle jag vilja varna för Rasmus Alm för 7,5. Har inte startat i kuppen. Det är mycket inhopp bara. Kan inte göra så mycket på 30, nej, kan få en halvtimme kanske. Så att, nej, och gå för en spelare som man vet inte kommer starta så mycket för 7,5, nej, det är alldeles för mycket pengar. Och sen skulle jag vilja varna lite för Ockels, för det är ofta han blir ju alltid utbytt före Ondrejka. Kostar en halv miljon mer. Och jag har blivit utbytt i 55, 59, 61 och sen redan i paus. Mm. I kuppen då. Ondrejka har blivit utbytt kanske 70-80. Han gjorde till och med en 90-match. Liksom. Så att på Ondrejka får du mycket mer minuter. Och han har tetat dessutom. Så att, skulle inte, framförallt Alm, men även Ockels vill jag vara för. Det är lite, ja, man, om man ska välja någon av deras yttre Elfsborg så är det väl Ondrejka man i så fall skulle gå på. Men det är ju svårt i och med att det känns som alla tre liksom jävligt likbördiga kvalitetsmässigt. Och du kan, det är väl det som gör att du öppnar upp lite för rotation där. Eller, så. Men jag faktiskt var i kontakt med vår goda vän Fabian Andersson. Mm. Elfsborgs korrespondent tänkte jag säga. Men, ja, fin, men han sa inledningsvis så kommer de i alla fall gå med, väldigt hårt med Ondrejka och Ockels på kanterna. Trodde han. Av det han har fått till sig. Så. Men Ondrejka är absolut spännande. Tycker jag. Mm. Och ni har, du var också inne på Alm där, va? Ja, jag tycker med just det. Men jag tycker Alm besitter. Jag kommer ihåg förra säsongen var otroligt fin. Men det är ju just det. Och så även 2020. Jävligt fin säsong. Men det är just det med deras yttrade att 7,5, vet inte riktigt, kom tillbaka från skada förra säsongen, så man vet inte riktigt, jag tycker det är svårt så. Prislappen. Ja, för den prislappen och ja, det känns inte helt smärtfritt det, att sitta med han inledningsvis. Då håller jag upp på att plocka bonus också, 15 bonus förra säsongen, om jag räknar rätt. Nej, 13. Men, ja, 13. Mm. 15 säsongen innan. Ja, inte mycket nyckelpass, 18 bara. Däremot skulle jag komma tillbaka till den nivån han har bevisat sig ha tidigare, så tycker jag då kommer jag vara den första som hoppar på Rasmus Alm-tåget där. För det man fick se av han innan skadan tyckte jag var väldigt, väldigt hög allsvensk kvalitet. Hade han inte blivit skadad så hade han lämnat för utomlands. Det är ganska, jag är övertygad om. Så. Ja, nej, mer Rasmus Alm där, men man får se lite inledningsvis. Kommer nog sätta sig med den startelvan ju mer resultaten kommer. Men vi är väl, du väljer varningsflagga för Johan Larsson, va? Ja, precis, det här är spännande. Ju återigen så här hipstervarning för att det är ju liksom av rent princip själv. Det är ju att sitta på en back till 8,0, så finns det bättre alternativ redan i liksom den egna klubben. Alltså vi har ju en Leo Väisänen till exempel då i Elfsborg som alltså då kostar 2 miljoner mindre, 6,0 kostar han, och tog alltså bara ungefär 20 poäng färre än Larsson förra säsongen. Det alltså 8,0 för en back tycker jag är för mycket att betala, så detsamma gäller återigen då i AIK då. Så att det finns mycket bättre alternativ än Johan Larsson redan i den egna klubben. Men är det ens, vad är det, 26% som sitter på Johan Larsson? Mm. Hur många är det? Jag sitter inte och sågar honom som fotbollsspelare såklart. Det är ju en fantastisk backe, så är en av svenskans bästa ytterbackar. Och hade han kostat 1 miljon mindre så sitter jag ju här och påstår att han är given istället. Men det här är för mycket pengar. Ja. Spännande att det är så många, alltså, så Otieno där i AIK. Det är alltså upp mot, vad var det, 23% som sitter mot Otieno inledningsvis. Det måste vara 23% som tror att AIK vinner guld i år.
Med den inledningen. Vi är överallt, är vi. Du, Micke, din kamera försvann. Ja, ser ni. Hör du mig nu, eller? Ja, vi hör dig. Vi hör dig. Ja, fick lite problem med internet här. Ja, det är lugnt. Mm. Men vad ska jag säga här? Vad sa ni mer om Elfsborg där, då? Mitt, tror jag. Nej, Johan, att jag flaggade Johan Larsson. Den där prislappen är för mycket att betala. Då finns det bättre alternativ redan i dels sin egna klubb, men även alltså en sån som Piotr Johansson, 1,5 billigare. Och jag vet inte om jag vågar påstå att Piotr Johansson gör fler poäng än Johan Larsson, men inom 10 poäng i alla fall färre än Larsson den här säsongen, tror jag. Så att där ska man ju sitta. Och Leo Väisänen, som sagt, är ett bättre alternativ enligt mig. Sparar man pengar. Håller helt med. Vi väntar i Micke. Han verkar ha lite tekniska strul här. Precis. Ja, men alltså, och du och jag kan väl dra vår given och se Micke om han är på väg in. Men du och jag är inne, vi kan vänta med Mickes bubbla slash fynd, för den är jag jävligt spänd på att höra hur han tänker där. Men du och jag är inne på mest given i Elfsborg, Rönning. Målvakten Tim Rönning, som vi varit inne och snuddlat på innan, kostar 5,5 och är val av hela 43%. Vill du börja? Ja, precis. Alltså, Tim Rönning, förra säsongen 125 poäng. Nu vill Micke bli insläppt. Ja. 125 poäng i Elfsborg, alltså då. Och har ju fan gått ner i pris till den här säsongen. Mm. Till 5,5. Och framförallt så är argumentet här att det är så många som sitter på honom. 43%. Det är nästan lite så här, vågar man gå utan honom? Så här, typ, när det är spelare som har ett så högt ägandeskap, så vågar man nästan inte sitta någon annanstans. Och han finns med i mitt lag här till premiären. Och det är ett mysigt schema också. Väldigt mysigt schema på Elfsborg. Det är bara Malmö borta som är en tuff match. Sen är det grönt 5 av 6 matcher innan det börjar bli lite tufft för Elfsborg. Nej, men Tim Rönning ska sitta i många lag. Absolut. Vi får en kommentar. Sällan skriver Elfsborg läcker som fan. Den skriver han. Men håller jag inte med om. Nej, men alltså, det beror på att jämföra, men alltså, liksom, var då 35 insläppta på 30 matcher i fjol, liksom. Ja, ett var ligans bästa försvar, va? Ja, det var ju liksom Mjällby och OBK då. Sen är det bara topplagen då. Malmö, Djurgården och AIK, liksom. Nej, jag tycker det är väl ett av de bästa lagen defensivt i allsvenskan. Jag håller nu som topp 3 i alla fall. Bästa lagen defensivt i ligan. Och kommer ju vara liksom, Mjällby kommer inte släppa in 27 mål i år. Det kommer bli nej, verkligen inte. Det är min nedgång sen. Halmstad är ute. Så att Elfsborg och Malmö då, såklart. Som är före där. Och det kan de då kanske vara den säsongen med. Förvisso. Verkligen. Men jag ska ju komma ihåg Elfsborg. Strand och Jadji har ju varit skadade lite på försäsongen. Har gjort comeback nu, båda två. Spännande. Så att på gång. Och ja, spelade träningsmatchen senast där då. Så att om de får ihop sin feedback där med de fyra där då, Larsson, Väisänen, Jadji och Strand, då kommer de vara så fokuserade. Verkligen. Men det är väl läge att dubbla upp för Elfsborg inledningsvis, eller? Ja, definitivt. Jag sitter med Rönning under veckan. Ja. Om man som är inne på, vi har väl ett riktigt fint schema ju. Ja, jag tycker det är... Ja, fan vilket schema det är alltså. Alltså, Mjällby på plast i en premiär. Och sen, ja visst, man är borta i tuff. Men sen har de tre nykomlingarna. Elfsborg bakåt. Ja. Alltså man sticker inte ut hakan jättemycket om man säger att Elfsborg leder serien efter 6 omgångar. Nej, absolut. Det kan... Ska det vara 4-1 i den kolumnen ungefär typ. Ja. Så det...
Ja, Malmö kommer ju tror jag inte för. För de har både AIK, Hammarby och Göteborg om man ska tycka att det är en svår match. Jag vill väl minnas med höstmatchen förra året mellan Malmö och Elfsborg var ju rena rama rånet. Så det behöver inte vara, det är ingen, det är inte så att Malmö kommer säga det av Elfsborg heller, utan nej. Den kommer vara svårslagen. Alltså dubbelt Elfsborg bakåt behöver inte vara fel. Ja. Men det som säger vi väl alltså, Larsson får 8,0, det tycker jag funkar. Ja, men det är väl ingen back är väl värd 8,0. Inte för mig i alla fall. Nej, alltså, nej. Egentligen inte 7,5 heller. När vi närmar oss 7 och sådär så börjar det bli bra. Men nej, alltså jag håller mig ifrån det. Ja. Du, nu är jag, vi bägge två jävligt spända på. Du har valt att ta upp bubbla slash fynd. Vi hoppade över där innan när du fick lite tekniska strul. Men vi kan knappt vänta på detta. Noah Söderberg har du valt. Nej, du... Brandtalet kommer. Kör! 3 minuter. Nej, men också har snackat lite med Fabbe faktiskt. Korrespondenten som han kallas. Ja. Nej, men Söderberg kommer spela i... Han trodde att han skulle spela i premiären i alla fall. Ja. Har kört lite i kuppen nu, men så är jag, precis som att man har fått tillbaka lite backa, så Boateng är också comeback nu. Lär väl kliva in på det mittfältet så spåningom. Men ändå, om mittfältare för 4,5 i ett topplag, Elfsborg, om man skulle få mer speltid framöver så skulle det ju definitivt bli intressant. Nu börjar här, om man vill sitta, kanske man inte vill att han ska ta upp en Elfsborgs plats liksom. Men ja, mittfältare i Elfsborg 4,5, det är som om han kommer få spela. Väldigt intressant. Så att, Helt klart spännande tycker jag. Men det är, man får hålla utkik där, som sagt, om Boateng kom in och tar den platsen. Så att, ja, då blir det jobbigt för oss. Men, absolut. Du var inne på mest given, Micke, i Johan Larsson som jag. Ja, men alltså jag tycker ju det är för dyrt. Du är prislapp, för att tala mot mig själv. Men alltså, han är ju... Hur ska du ha det nu? Eftersom. Ja. Nej, men alltså, i och med det vi är inne på offensivt är det ju liksom tveksamt med poängen där. Jag tycker Frick för 8 är ju inte... Alltså, det är hellre Johan Larsson för 8. Ja, verkligen. Om man säger så. Big Dick så Per att, Frick. Frick var ju till och med ute själv och sa att välj inte mig på fantasy. Den här Twitter, ja. Så, och de här officiella Twitter-konten kör ju med alla lagen. Nej, välj inte mig. Så. Men någon jag skulle kunna bolla upp som är given, som jag egentligen hade kunnat ta istället för Rönning, är faktiskt Simon Olsson. 7,0. En offensiv mittfältare i detta Elfsborg. Jag, det är väl en spelare jag kommer, eventuellt kommer inleda med denna fantasy-säsongen med i mitt bygge. Så han tycker jag helt klart är spännande. Faktiskt. Om jag skulle välja någon mest given. Kommer ju spela mycket. Ja. Alltså, jämfört med yttrarna. Han är jävligt viktig för det anfallsspel också tycker jag. Fyller på jävligt bra, kommit mycket lägen. Ha ett vass skott alltså. Bra spelförståelse, så kanske det är den här säsongen det lossnar poängmässigt med helt. Hade ju en del skador förra säsongen som gjorde att det blev en jävligt ryckig säsong. Så ja, jag tror faktiskt det är Simon Olsson så. Plockar ju ändå 18 bonus för att man spelar inte mycket, 31 nyckelpass, och sen 2020 hade vi ju 28 bonus och 52 nyckelpass då, när han spelar mycket. Så det är ju spännande tycker jag. Alltså, detta är en offensiv mittfältare som tar defensiv och var bonus med. Alltså, spännande. Precis, och det är inte jättemånga som sitter med dem heller. Med det schemat så kanske det är dags att kanske till och med trippla i Elfsborg. Köra någon back eller målvakt och i Rönning. Någon av yttrarna, Jan Drake eller för man vill chansa på Åkels i Larm. Och då Simon Olsson. Det behöver ju absolut inte vara fel. Nej. Eller ska man på... Ja,
precis. Ja. Mitt lilla fynd här. Ja, vi har inte varit inne på den här. Jag är lite chockad över att han alltså i bara val av 3,6%. Så här har vi ju lite utav en differential också. Om man tittar på förra säsongen, så det här är ingen, jag är ingen poängmaskin framåt. Alltså ett mål och tre assist är ju inte så jävla mycket att hänga i granen. Men 31 defensiva bonus och 34 bonus sammanlagt. 25 nyckelpassningar ändå. Och över 100 poäng. Kostar 5,5. Har alltså gått ner i pris efter den säsongen, vilket är... Nej, sjukt spännande alltså, faktiskt. Nästan ofattbart att han har gjort det. Så att han, alltså där har jag hittat min budgetmittfältare, så är det ju. Han är med i mitt bygge. André Rönnberg. Ja, det är intressant. Han är uppe i toppen av de 5,5 som tog mest poäng i fjol med du Hussein och Abdulrazak. Ja. Så de sitter ju betydligt fler, sitter ju med dem. Absolut. Det är det man ska sticka ut på de här som inte ska som inte kostar så jävla mycket. Verkligen. Bergen Häcken är ju mer intressant för 5,5. Ja. Men jag tänker vi ska ta oss till IFK Göteborg, sista laget ut i detta denna programserie som vi valt att köra. Och jag vet inte vem av oss känner oss mest manad till att köra sin varning första. Ja, men jag kan börja. Du och jag har valt samma. Vi har väl även varit inne på denna och snackat om detta innan med. Jag vet inte om vi var live då, men ja, kör du. Ja, jag har som sagt riktigt mycket fram emot matchen på söndag. Kommer väl bli uppemot fullsatt ändå till slut. Gamla Ruri, så att, ja, det ska bli lite kul med lite live-fotboll. Så att, lite bättre stämning där än på Falcon Alkoholfri Arena dagen innan. Kan man väl lite gissa. Lite. Knappt. Ja. Men ja, fansmässigt varning på Alexander Jallow. Som ändå mer än var nionde manager sitter med just nu. 12%. Visst, kostar 5,5. Men alltså det är så hård konkurrens från Salmonsson där. Visst, och Jallow kommer ju absolut spela en del. Inte det, men 5,5 och sitta chansa på det. Jag tycker det finns det mycket mer bättre alternativ andra lag som är mer safe. Alltså, nej, jag tycker inte det finns något värde i sitta med honom. Man var frustrerad sen när han blir utbytt eller inbytt eller bänkad. Liksom. Ja, nej, håll dig undan, tycker jag. 12,2%. Ja, så redan Johansson och Bjärsmyr i samma klubb för samma prislapp är ju mycket mer given start. Förvisso är de mittbackar, men de kommer ju spela mycket mer. Så att, ska man, om man har bestämt så sitta på någon back, så är det de eller Oskar Wendt då. Jag hade hellre suttit, om jag skulle välja mellan Bjärsmyr och Johansson, så hade jag nog faktiskt gått på Johansson. Känns som att han är mer farlig i offensivt straffområde. Alltså på hörn och sånt där. Lite på uppåtgående också. Ja. Ska vi tillägga. Bjärsmyr lägger väl kanske av efter säsongen. Det är väl dags. Ja, det har Ja, det har varit ett tag. Ja, kanske det. Faktiskt. Men kollar vi bonusen där. Bägge tog 25 defensiva bonus för säsongen. Ja. Johansson och Bjärsmyr. Men Bjärsmyr spelar 1000 minuter mer. Så det är ju 10-11 matcher mer och ändå tar de lika många bonus. Så tänk om de kommer spela lika mycket då, om Kalle Johansson får allt med skadefri. Spännande. Så att, nästan lilla fyndet där. Ja. Ja, alltså han får vara skadefri. Men jag tycker det finns bättre alternativ för 5,5 än att sitta på Göteborgs försvar. Faktiskt. Göteborg, ja. Villar. Ja. Nej, sagt, där sitter man inte frivilligt. Nej. Men får de en långtidsskada på en mittback där och de kan väva någon när han kommer spela? Ja, då ska ju faktiskt Villar in. Då ska man ju faktiskt ta in honom i laget. 4,5 i alltså, Blåvitt håller ju fler nollor än i Helsingborg till exempel. Verkligen. Eller ja, så det är min värvning. Varning, men du hade väl samma... Ja, jag tycker med det. Det är väl mer att... Alltså, jag tycker Jallow...
har en otroligt jävla fin högsta nivå eller höjd i sitt spel, har sitt en hög potential. Jag är ganska övertygad om att han någon gång inom framtiden kommer att vara, lämna för ett utlandsäventyr, men jag tycker inom fantasy och sitta med sådana, han inte, för mig känns han inte helt given i den startelvan. Så, men ja, jag kommer vara mest vanlig flaggan för att 5,5 och sån hög procentsats och så pass osäkert i en start vecka ut och vecka in, så det är väl mer det jag varnar för, inte själva spelarens kvalitet. Men vi är väl, du har en intressant varningsflagg. Ja, åt, nu är vi på hipsterspåret igen. Det är ju så att IFK Göteborg har ju en anfallare som heter Marcus Berg. Den kostar 11,0. Och då så det här, nu är vi, det här är också lite så här 1X2, ifall man har en taktik att kanske skicka honom för typ en Thelin eller Edvardsen eller någonting efter de två första omgångarna, gör det, för att de har ju två bra matcher först, men sen så blir det tufft, det blir Häcken, det blir Djurgården, Malmö, Kalmar och AIK, fem raka som har en motstånd som är bättre än dem, och de är nog inte favoriter i någon av de där matcherna skulle jag vilja påstå, kanske Kalmar hemma eventuellt, men antagligen inte, och då tycker jag inte man ska sitta på en forward för 11,0. Det tycker jag inte. Så där finns det ju liksom redan, det finns Edvardsen, det finns Selmani. Selmani med mycket bättre schema, och ja, jag kan ju alltså, Selmani kommer göra fler mål än Berg i första fem, det är jag övertygad om. Så att jag ser ingen anledning till att sitta på Marcus Berg från någon gång 3-7 i alla fall. Nej, så alltså, Thelin och Nyman med, som du nämnde inte dem nu va, de har ju också, jag hellre dem för... ska ju föra. Men ska man sitta på Marcus Berg under säsongen, så är det väl mot två nykomlingar inledningsvis, två första gameweeksen mot Värnamo. Ja, precis, ifall man har någon taktik att skicka mot i omgång tre, blir det, inför omgång tre. Absolut. Men ja, den var spännande take på det. Men ja, jag känner bubbla slash fynd. Ja, det var väl det enda vi tjatade om i förra fantasy-säsongen. Det var väl Oscar Willemsson, och du och jag, Micke, har valt, vi har valt samma spelare rakt igenom här på de här teamen. Ja, lite så. Oscar Willemsson kostar 6,0, val av 8,7%, och ja, kan absolut vara intressant. Tycker han visade förra säsongen oerhört mogen anfallare för sin ålder, tycker jag. Smart. Det var väl bara det lilla sista där, själva avslutslägen som saknades förra säsongen. Men ska man sitta på en liten billigare anfallare, så är Willemsson absolut ett alternativ, tycker jag. Ja, kommer spela mycket. Ja, och kommer spela mycket med. Ja, sorg, jag ser ju sorglig ut för en dålig ovits. Nej, men vill jag som kommer spela jättemycket. Alltså, visst, de plockar inte så mycket bonus heller. Alltså, det blir bara två bonus. Men det blir utsäsong, va? Men... Det blir utsäsong. Ja, men jag tror att visst, vi får se hur de gör, men jag kan kanske inte den som kommer assistera slå så mycket nyckelpass heller, kanske. Nej. Men alltså, han, jag tror han kommer göra mer än två mål i år. Alltså 2+2. Verkligen. Det kommer att bli en del mål när han får en hel säsong. Han har spelat ihop sig med Bernie på försäsongen, kört lite ihop ju. Har gjort något mål i kuppen här ju. Så att, nej, han är väldigt intressant för 6,0. Kanske där får någon gång 8 och framåt. Man ska ju aldrig underskatta en bra lekkamrat bredvid sig. Och Berg är ju så pass, om man spelar bredvid Berg, så tror jag om jag hade gjort två mål under en hel 30 omgångar. Nej, det kanske. Jag hade kommit till lägen i alla fall. Jag måste bara säga, när du sa, jag förstod att i efterhand att du sa att Berg och Willensson har kört ihop
någonting. Ah, I mitt huvud lät, eller genom Discord så lät som att Berg och Willensson har kört lite opium. This just in. Ja. Ja. jag tror breaking news. Ja. FM on side avslöjt. Sjukt. Nej, men det är ett spännande samvete. Jag har lite så att de är lika mycket valda när Willensson kostar hälften så mycket. Alltså, ja. Spär kommer göra mer om de tar poäng per miljon som använder FPL. Så och det kommer skilja så mycket när säsongen är slut. Nej. Men det blir ju en spännande fight att följa. Mm. Men ja, just Berg tycker det finns mycket bättre alternativ som premiumanfallare. Verkligen, men sen samtidigt ska... Ja, sen samtidigt tycker jag inte man heller ska räkna bort Berg. Jag tycker Göteborg förra års säsong så gör han ändå 10 mål och 4 assist. Och ja, hela säsongen nu liksom. Ja, och det är ju lite spännande faktiskt. Det ska jag väl säga att... Oh, ja. Mm. Man säger att han gör 10 mål där. Vad kan han sluta på i år när han får en hel försäsong, en hel säsong i sig förhoppningsvis, så... Ja, spännande faktiskt. Men är han värd 1,5 mer än Selman Nyman till exempel? Alltså, jämfört med vad du får på övriga laget, det är ju det med. Nej, nej. Kanske inte, men samtidigt tycker jag... Jag vet inte, det är väl de 10 målen där som att han gör det. Jag tycker Marcus Berg är ju en bättre fotbollsspelare än Selman. Det tycker jag. Ja, men jag menar just vad du får i resten av laget. Nej. Den skillnaden där liksom, det är ändå... Nej, jag förstår det inte. Alltså så du tänker det, i och med att man vet ju inte riktigt vad man har i Göteborg i år heller. Alltså så, men ja, det där vill man helst avvakta lite och se. Mm, jag tror det kan bli spännande. Ja. Men, ja, du hade... Ska du ta din bubbla eller finna vidare? Precis, vi har ju så här, målvakts, vad man väljer för målvakt och lite, den taktiken kan ju skilja sig från lag till lag såklart, ifall man kör en spelande och en vaskar, eller ifall man har två som spelar, och ifall man väljer att köra två som spelar så tycker jag att Vanner Hahn i IFK Göteborg för 5,0 ska vara ett alternativ där. Att överväga. Som sagt, två fina matcher inledningsvis kostar 5,0. Och om Blåvitt ändå visar den höjden som de kan, som vi vet att de kan ha, och håller lite nollor, alltså 10 nollor i fjol, kan bli bättre i år. Vi vet inte riktigt dock var han står. Mål var förvisso. Ja, i mål då. Mål. Men de här två första liksom matcherna, alltså Blåvitt kan ju ha 2-0 direkt här, och sen när det, så kan man spela den andra målvakten några omgångar, till exempel Oskar Linnér, få lite räddningspoäng där, eller kanske Dovin ifall Hammarby får lite fint schema, och sen kan man kanske spela honom mot Kalmar, och sen så får man Varberg, Sundsvall och Sirius och Degerfors och liksom massa lag där Blåvitt är favoriter i. Så, och det är ju också en spelare som inte så många sitter på, 4,3% på Hahn i Göteborgs mål. Det där kan vi ha någonting. Jag för mig är den för dyr prislapp. Hit, alltså just nu tycker jag. Men så jag håller ändå Göteborg som bättre, ett bättre defensivt lag än Hammarby. Och då när liksom folk snackar upp Dovin, alltså, så tycker jag ändå att han ska nämnas där någonstans. Ja, men han kan nästan vara bästa alternativet för 5-0. Ja, men så med tanke på klubblaget han spelar, alltså det, de är väl ändå, det är väl ändå favorit på att Blåvitt hamnar på övre halvan i år. Mm. Fast jag kanske inte tror det. Är inte Brolin ett bättre alternativ? Kan vara det. Lite osäkert, alltså tavla i U21 nu igår eller vad det var. Nej, jag håller med. Jag ser hur de ställer upp, eller alltså ställer upp vet man ungefär, men hur det funkar där med
backlinjen. Backlinjen har tappat wingback, så ser hur stabilt det kommer vara liksom. Ja, jag håller helt med. Dovin. Ja, behöver inte det vara dum. Nej, alltså jag tycker Dovin är... Ja. Jag tar hellre han. Ja, alltså det är klart. Jag sitter inte och sågar Dovin på något sätt. Men alltså, de går ju ändå att jämföra liksom. 5-0 och Hammarbys försvar och sådär. Dovin har väl har väl ändå bevisat något... Alltså... Man har väl ändå fått något slags kvitto på att Dovin är en bra målvakt. Han, för mig, jag har inte sett Göteborg jättemycket under försäsongen, men jag vet inte vad jag tycker om han. Alltså, om han är en bra allsvensk målvakt eller... Man får inte glömma bort att Göteborg har en väldigt intressant målvakt i Benediktsson. Han, ja... För 4,0. Så helt självskriven är väl inte. Han kommer väl säkert inleda de här matcherna. Men jag är inte helt säker på att den målvakt som är tillräckligt bra för allsvenskan. Men för jag har sett för lite av han. Så där och, här och nu så håller jag Dovin högre. I och med att jag tycker man kunna se att han har i alla fall ett kvitto på att han är bra nog för allsvenskan. Ja, men det är intressant det. Målvakten. Men ska vi gå på givna eller? Ja, jag vet inte. Är vi inne på samma? Nej. Ja, du, jag är inne på samma. Wilhelmsson har vi snackat om. Men Wilhelmsson är min givna spelare. Ja. Så om man ska hitta någon i Göteborg så är det absolut bäst prislapp. Mm. Och allt med vad det innebär, vi har diskuterat honom ett tag. Så att, låt oss höra om Tobias Sana. Mm. Ja, Tobias Sana. Ja, kör du Anta. Alltså, Tobias Sana, ja... Jag älskar Tobias Sana. Jag är sjuk svag för han. Jag tycker han, han... Man har ju lite sådana spelare som man alltid tycker likadant som Paul Pogba i Manchester United. Vissa spelare älskar man att se spela fotboll. Nu drar vi växlar. Ja. Nej, men det ska jag komma till är att vissa spelare älskar man att se spela fotboll. Och för det händer... Alltså, händer magiska saker runt om. Och jag tycker att Tobias Sana är en av dem jag älskar att se på. Tycker han tar väl även straffar fortfarande, va? Tar frisparkarna. Slår väl även en hörn och vänsterhörna. Förra säsongen, vi var inne på Göteborgs säsong förra året. 7 mål och 7 assist. 10 hållen 0. Och kollar man även på offensiva och defensiva bonus så tar han ändå 16 plus 16. Och den lite jag som är spänd på är den här nyckelpassningen. Han gjorde 50 nyckelpass förra året i ett Göteborg som var ganska dysfunktionellt fungerade förra året. Och säger man att Stara har fått satt detta Göteborg att fungera bättre som ett lag och kollektiv, så är ganska övertygad om att Tobias Sana fungerar ännu bättre och ännu mer nyckelpassningar typ. Och mer poäng. Så jävligt spännande att spela typ. Om man skulle välja någon i Göteborg. Jag tycker det finns mycket mer värde i Sana för 3,5 än Ayers för 8,0. Ja, verkligen. Det ser man också på ägande procenten. Det är nog en 11-12% som sitter med Sana. Det behöver inte alls förfölja i, som du är inne på. Han kommer ju vara inblandad i mycket. För ja. Alltså, offensivt. Så är han främsta kreatören. Och nej. Det är en del fasta, Vent kommer väl ta en del fasta i. Ja, han tar väl frisparka också. Men det är väl han och Tobbe som kommer stå på frisparkarna och ta dem. Men Tobbe är ju absolut en bra frisparkskytt. När det väl händer någonting offensivt i Göteborg, något finess utöver det vanliga, så är det ofta att Tobias Sana själv som skapar det. Bra emot en. Och ja, nej, kan absolut, om jag skulle välja en i Göteborg så som mest Steven, så är Tobias Sana det för mig. Om man kollar på de som tog fler offensiva bonus i fjol och de som kvar, så är väl flesta är dyrare nu. Alltså, det är men det är väl, ja, vi ser Bojanic 8,0, men det är väl fullt det. 8,0 kanske, men sen är det ju liksom AC, Mange, ja. Seb och så Levi och Holberg då. Han är med i toppen här, plus att han är så skicklig och ändå plockar en del defensiva bonus. Alltså,
Ja. Det är inte så vanligt med så många defensiva bonus på en så pass offensiv spelare. Då. Nej. Det är väl samma där, det är väl Mange som sticker ut liksom. Men resten är mycket, det är mycket defensiva mittfältare som plockar de här. Ja. Det är lite förståeligt, så att Sanna är intressant alltså. Tobias Sanna är ju en poäng garanti. Alltså om man kollar hans allsvenska säsonger där, ja, så vet man vad man får av han. Men ja, en lite varningsvåg för Alamari ändå, 6,04% som sitter på honom. Inte ordinarie. Nej. Tänk Svensson går för den. Hade du Gustav Svensson som mest given vevel? Han ska med. Ja, han ska med. Ja, 10 bonus. Så nu ska... per match. Ja. Per match. 1161 mål. Oj. Ja. Ja, nej, men en Nolin för 5,5. Ja, jag skulle precis. Du får spela lite mer, alltså, om det är speltid mot. Ja, men även han har väl även testat anfalla på försäsongen, va? Mm, kött någon match. Ja. Och säga om man skulle få en mittfältare som får en mittfältare för 5,5 som spelar anfalla. Säg en skada på Berg, alltså Willensson eller något. Så är de Sanna går upp på topp och Nolin tar en kant till exempel. Ja, spännande. Mm, det är ju rimligt. Mm. Det låter rimligt. Mm. Men ja, jag håller utkik. Han är också på önskelistan nu. Ja. Som behöver bli stor nu. Alltså jag ska väl ärlig säga, jag har fan aldrig jobbat önskelista förutom den här säsongen. Nej. Jag hittade den nu för 10 minuter sedan, så att nu sitter jag och klicka. Nej, men då är vi färdiga med alla lag, va? Ja. Sjukt jävla spännande. Alltså 4 avsnitt har vi matat ut nu på YouTube-kanalen, och jag tänker innan vi avslutar så hade en vevel intressant grej han tyckte vi skulle avsluta denna programserie med, och vi kommer även som sagt, som vi sa innan programmet här, att köra en timme ungefär beroende på hur mycket tid vi har inför varje gameweek, där vi kommer med vår reka för varje position. Så följ oss på Twitch för att se när vi går live, och håll även utkik på både Twitter och YouTube när vi kör. Det kommer skickas ut. Men du Vevel, vad var det du ville? Du ville att vi skulle ta ut det största fyndet på hela fantasy, va? Och vad var det med? Ja, alltså köra de här kategorierna som vi har pratat om, en given, ett fynd och en varning, fast övergripande över hela allsvenskan, vilka som man, vem som man måste ha, vem som man absolut inte ska ha och vem som kan få ett, inte genombrott vet jag inte, men som är ett fynd, största fyndet. Jag kan väl börja då med min mest givna, Veljko Brmancevic. Det är ju öppen dörr här, men det är ju såklart att man måste sitta på Brmancevic här. 6 mål i Svenska Cupen, nästan 50% ägandeskap. Behöver inte säga så mycket mer. Han måste man ha, helt enkelt. Han ska vara i alla byggen. Annars är det svårt att ta laget seriöst. Ja, han måste man nästan sitta med nu. Alltså, dels på några egenskap, men alltså, någon i Malmö behöver man ha, tycker jag. Och då är det han som är mest given. Sett sjukt fin ut för säsongen. Bra poängskörd. Ja, kör du Mickes. Mest given. Ja, men jag tycker ändå, alltså jag ser ju nog på Brmancevic givetvis. Det finns ju några stycken här. Jag tycker Kwaku också kan nämnas på den prislappen, och det schemat de har. Men om jag ska ha en som jag, alltså, så länge han blir skadad, så kommer jag nog sitta med honom hela säsongen. Alltså Piotr Johansson. Djurgården 6,5, väldigt prisvärd. Alltså snacka offensiv ytterback i seriens topp 3 bästa defensiva lag då. Jag tycker det är väldigt svårt att se förbi honom. Så det ser man också, nästan 40% som sitter med honom. Ja, jag ryggar den helt alltså. Ja, men kan även... ett av seriens tre bästa lag kan vi liksom säga.
Överlag liksom, i alla lag där det. Ja. Kan även, nu när vi ändå pratar lite på Djurgården och deras backlinje, men Ekdal har jag fått rapport om att han är osäker till premiären. Igen. Ja, det bäddar ju för dig i så fall. Men min mest givna, ja, Piotr, ni har ju sagt de mest givna egentligen, håller väl Piotr Johansson nästan som högre Bimansvic, dels för att prislappen är, ja, det är väl lite under vad han egentligen ska ligga på, kan jag tycka, efter, eller ja, efter den här inledningen på Svenska Cupen bland annat. Men den mest givna, alltså, ja, ni har ju valt två, så ni gör ju inte det lätt för mig, men då skulle jag vilja sticka, då säger jag Selmani för 9,5. Och deras schema inledningsvis, så nej, jag tycker Hammarby har även bevisat jävligt mycket. Jag tycker inför när vi snackade upp Svenska Cupen, så var jag, man är ju alltid osäker till nya tränare i deras klubb, eller en klubb, hur lång tid det kommer ta innan han sätter sitt, och hur spelarna köper sig in på den idén. Men jag tycker Hammarby är väl ett av de lagen som imponerade mest, på, mest i kuppen på en. Och Astrid Selman, han är målgaranti tycker jag. Så jag väljer han i så fall. Men det är fina schemat med. Ja, det är fel. Alltså man kan sitta med han till Gameweek 11 typ. Nej, det är väl nästan när man sitter på, ja, det beror på hur det går för alla, ja, streamings och så, men hela säsongen nästan. Ja, det är inte dumt. Totte ska vi nämna också bara där uppe. Kristoffer Nyman, om han får hålla sig hel. Thelin, Kestelin ska jag kanske också snacka som det. Ludvigsson och sådär. Största fyndet då? Vilken vill börja? Micke kanske, så kan jag ta sen av Eve sist. Ja, men jag har fastnat för, det går att hitta backfilm sådär, men jag vill låta det roligare att hitta någon offensiv gubbe. Ja. Så Oskar Uddenäs, BK Häcken, spelat mycket som högytter på försången kuppen. Visst kommer att låteras en del, men känns det som att han, det känns som att han är första valet där liksom, jag kan inte se jättemånga alternativ. Det är mer inne i mittfältet, kan jag tänka mig att bli mer rotation. Men under den här 6,5 1,8% ägarskap bara. Häcken som vet, målglatt. Ja, målglatt Häcken. Lite, visst AIK första matchen är ju tufft, men sen är det ändå lite småtrevande. Trevligt schema. Ja, några trevligt schema ändå. Ja. Så att 6,5 för Uddenäs som spelar mycket som ytter i Häcken. Ja, jag tycker det är jättefint faktiskt. Ja. Jag skulle bara säga det här, alla frågor och sånt väljer vi beta av i slutet av programmet, så ni inte undrar varför vi inte läser chatten, det kommer efter vi har gått igenom här, för att inte det ska bli så ryckigt. Precis. Som det blev i avsnittet. Men mitt största fynd tycker jag faktiskt, jag har varit inne och snuddat på det när vi hade Hammarby, men Simon Sandberg från ordinarie högerback i ett Hammarby som förväntas gå starkt i ligan, kostar 5,0 och valer 3,2%. Så en spelare jag avslöjade i förra programmet att jag kommer sitta med, och ja, jag tycker det är det största fyndet faktiskt. För mig. Köper det. Absolut. Jag stod ju och vägde lite mellan ett gäng, så det finns ju några att välja med den här, lite olika priskategorier såklart, men Römer som vi har snackat om idag, till exempel är det uppe där, Mats Fänger, en annan Hammarbyback, och sedan Ravit Zuka, alltså 4-0, och vad vi förstår så kommer han spela för Helsingborg. Men det största fyndet som jag nog hittar är den här David Christian Olofsson i Kalmar. Det är den här, det är din gubben. Ja, det får bli det nu. Olofsson, han är inne i laget igen. Och ja, men som sagt, spelat ordinarie för Kalmar under försäsongen här. Är väl den som har minst konkurrens på sin position i den där backlinjen. Det är många ombudet där, och nu när Bergqvist kom in också, så
Mittbackarna är inte gjutna kanske, men Olofsson verkar sitta ganska så tryggt i båten ute till vänster, och med så lågt ägandeskap, alltså 0,5% på honom. Han är liksom ny för säsongen. Men där ska jag sitta. Det känns bra. Det är spännande att följa honom. Spännande. Men alltså det finns ju många, alltså så fin, men man vill ju sticka ut lite för att prislappen är ganska fel, alltså satt tycker jag. Simon Sandberg, det var därför jag valde han. Men det finns ju jättemånga egentligen man kan peka ut, men ja. Vi går vidare till största varningstecknet, va? Vi är väl, eller vad var nästa? Ja, precis. Alltså nu tänkte jag i alla fall fram till sommaren när det gäller den här spelen, men jag har ju kollat lite av hur mina varningsflaggor har sett ut, och det har ju varit ganska många sådana här dyra gubbar som har varit inne, alltså Seb Larsson, Johan Larsson, Berg nu senast, liksom den typen av klassspelare ändå som man får påstå att de är. Men om man ändå tittar på spelare i den kategorin, den priskategorin, så hittar jag ju för 8,0 en spelare som jag har varnat, och det är ju Djurgårdens Gustav Wikheim. Det här är ju den största flaggen i alla fall fram till sommaren, så får vi se vad som händer, men han kommer ju inte spela. Det är i alla fall inte liksom, så vitt jag kan se det. Så det är ju Haxa, det är Edvardsen och det är Radetinac längst fram. Gustav Wikheim kan man inte sitta på. I alla fall inte inledningsvis. Liksom ifall det händer någonting som man kan kolla på honom, men när jag såg dem, jag såg kvarten där, nej förlåt, semin är det mot Malmö, tyckte han såg rätt så trubbig ut och fick något läge, men som han inte utnyttjade, så att han känns lite inte så matchfit kanske, men nej, som sagt, framförallt så är ju varningsflagg för att han inte kommer spela från start. Kör du Micke? Ja, nej, hon är ju alldeles för mycket pengar att lägga på en spelare som inte ens ordinarie liksom. Ja. 8 miljoner. Ja, alltså jag har varit inne på de många som snackat om innan. Men om jag ska ta en som inte varit inne på så mycket egentligen, som ändå var av 23%. Alltså det är nästan en fjärde lag som sitter med Kadir Hodžić i BK Häcken. Tog många tittar på att han tog många poäng förra säsongen bara, men då var han så wingback i Mjällby som höll många nollor. Om man nu spelar så är det ju som i vänsterbacken fyrback i Häcken. Det är inte det stabilaste laget bakåt, och han har inte spelat så mycket på försäsongen heller, så det är inte alls säkert att han är given till vänster där. De har ju Kristoffer Lund med, alltså, och då lägga 6,0 på en back, att det är så många som sitter med honom, jag skulle verkligen höra varningens finger där, alltså. Det finns bättre alternativ för den prislappen, speciellt när det är given. Ja, exakt. Ja, det får man ju bli med. Ja. Kristoffer Lund har ju spelat en del i kuppen också. Mm. Det var ju där jag klantade till det i första programmet och tänkte ju inte ens på att Kadir Hodžić existerade. Så att då så slängde jag in i Lund för att han hade spelat i kuppen och sådär. Så att nej, men den där, han har väl inte den där platsen helt gjuten. Nej. Nej, precis. Så att, nej, avstå. Ja, det är så sjukt svårt. Ja. Men Check till exempel har du en. Ja, Check är en underbar. Ja, absolut. Ja. Men jag var inne på Check, men jag vet inte om det är väl en så pass stark varning, så vet jag inte om du fortfarande är varning. 10% som sitter på någonstans. Det är Brito då, som du har varnat tidigare. Ja, nej, men jag tar Check då. Jag trodde inte det var så högt ägandeskap fortfarande. Jag tycker det jag vet inte om det är 9% som inte sett en allsvenska eller en försäsongsmatch, eller jag förstår faktiskt inte om man tror att man får poäng och att man har spelat på bänken, eller jag kan inte med vildaste fantasi förstå att man har 10% på en spelare som knappt kommer att spela. Det är nästan lika många som Pierre Bengtsson. Ja, det är
Nej, jag kan inte förstå det. Det är 9% spökskepp redan nu. Ja, då vet man. Ja, men alltså jag fattar inte. Jag trodde det faktiskt inte... Ja. Jag tror... Ja, så de har säkrat topp 19 000. Ja, just det. Nej, men alltså jag trodde faktiskt... Jag trodde, eller check, har vi varit inne och varningsflaggat för innan. Men tänkte jag... Det kan ju inte vara så pass själv... Eller jag tänker... Vissa ska man inte varningsflagga för... Det känns självklart, men är det 9%, 9,3% som sitter på Belichick så måste man fan ta upp den bollen. Jag tycker det är... Jag vet inte om man ska... Nej. Det är helt... Jag kan inte min vilja sånt att se för stor. Det måste vara ett skämt. Ja. Faktiskt. Men ska vi ta lite frågor från chatten, eller? Absolut. Det kan vi baka av... Om Ekdal inte spelar Hien som tar hans plats, ja, det är det ju. Ja, det blir Hien och Lövgren i så fall. Mm. Om ingenting annat händer. Ja, det är såklart. Men just nu. Vi har fått upp två start. Ta detta sen, har du... Jag har fått två stycken fantasy-lag inskickade här. Antingen detta lag. Rosell är det. Ja. Mm, det är tre spelare. Nej, Hotchi var det som skickat. Hotchi var är detta som skickat in detta. Ja. Mm. Vad är det, ska säga lag 1 eller vad då? Ja, vi ska Fänger, Ekdal, Nyman. Vi ska välja vilket lag vi vill helst av dem vi ska ta, fattar det som. Sen två har du Kalle Johansson, Erik Larsson och Thelin, och för mig tycker jag mycket hellre Fänger, Ekdal, Nyman, för jag tycker Erik Larsson tycker han är för dyr, 6,5. Det var en Bale som hotade där, så vill inte gå från honom. Jag inte finna den heller. Jag tycker det finns bättre alternativ för 5,5 backa, men han är som sagt mittback. Thelin, jag tycker i så fall tycker jag en Nyman är mer prisvärd också. En miljon billigare än Thelin. Så att, jag väljer... Ha sitt med Bimansvich också. Jag väljer detta laget, gör jag. Men vänta, nej, jag gillar inte det helt. Jag gillar inte att man sitter... Men, alltså man säger i två djurgårdsförsvar i en mittfältare. Det gör jag faktiskt. Jag hade inte velat gå för tre mittfältare på 5,5 heller. Nej. Nej. Man nedgradera en anfallare. Ja, en försvarare. Ja. Det är ju ingen riktigt... Ja. Det är egentligen ingen riktigt budgetförsvarare alls i detta bygge. Nej. Nej, då får man falla ner och dra bussen i sexan, kanske man vill sitta. Ja, men det är ju för långt båt om man planerar alltså elvan redan nu, det händer ju så mycket. Alltså man vet inte, skador. En Hammarby. Men jag hade inte suttit, det är med som du sa där, inte suttit på tre stycken och spelar 5,5 på mittfältet, för får man en dålig start så blir man helt låst i vad man ska göra. Det är lite nackdelen. Så jag så Peking har ju ett tufft schema, så har den inte tripplat. Nej, verkligen inte Peking. Nej. Nej, alltså tripplat Norrköping, tripplat Elfsborg, tripplat Malmö. Nej, förlåt. Tripplat, inte Norrköping, men nu tittar jag på det andra laget här. Tripplat Elfsborg, tripplat Malmö, dubbelt Djurgården, IFK Göteborg och Norrköping. Sprid ut äggen i fler korgar, va? Ja. Spridningen, alltså vi har ju liksom, vi har ju lag som Varberg och där man kan hitta något kul, och liksom Kalmar sitter ju utan här. Jag hade gjort typ alltså men någon budgetförsvara och Socka till exempel. Ja, vad som istället, för just nu är det Kalmars schema 2-4. Jag hade gjort Degen Sundsvall. Jag hade gjort Ekdal mot Socka eller Sverrisson. Sverrisson är med, ja. Sen, man vill ha en Pekingback, tar någon Eid, för han är någon billigare och mer prisvärd än Wahlqvist. Ja, Wahlqvist är ju väl mittback. Ja. Men, ja, nej. Ja, men för att du lär få in någon mer bättre mittfältare där, någon dyra, så att nedgradera någon anfallare. Ja. Sällan har skickat in detta laget. Han har inte vinnande det... laget bara att kopiera. Ja, det ska vi kolla här. Det tror jag nej. Det finns faktiskt inte många spelare i rygga. Silvolt spelar ju inte, alltså, kommer inte spela mycket. Okes och Ondrejka. Okej. Okay. Jo, men alltså, så här,
det är ju krut på starten här. Det är liksom nästan fyra, tre kastade spelare i alla fall. Silverholt kan jag ändå köpa att man har. Och Mensa, alltså en utav Silverholt och Mensa. Carl Larsson ska man ju inte sitta på överhuvudtaget. Nej. Spela alls. Han har vi haft en varningslife. 4,0. Ja, ja, sen ska jag ju, jag skulle ju inte dubbla upp med dubbla Djurgårdsförsvarare faktiskt. Alltså bägge Djurgårdens ytterbackar hade inte suttit med. Nej, Christiansen lite dyr. Då hade det gått med. Dahlin hade jag inte velat gå på. Nej. Jag tycker han är lite för dyr och lite, man vet inte. Var är Hammarby liksom också, undrar jag. Ja, Hammarby har dunderschema. Sirius har riktigt fint schema. Jag hade gått mot Pia Bengts, mot Simon Sandberg. Jag hade gått mot... Fänger kastar jag in där. Ockels ut mot någon annan. Jag sticker inte. Besara har du ju för 1,5 miljon mer bara till exempel. Ja. Och AC mot någon billigare. Ja. Jag sticker inte. AC tycker inte är värd 12,0. Nej. Nej. Jag varningsflaggade det där i Malmö-avsnittet. Där, men... Ja, Birma för 2 miljoner billigare. Liksom. Ja. Men Malmö-spelet sitter på. Jag ska vara ärlig och säga, jag sticker inte ut hakan och sälja, utan när jag garanterar att du absolut inte kommer vinna detta. Ja, men som sagt, jag tycker det finns mer prisvärda alternativ. Ja. Ja, Ockels skulle jag nog byta. AC skulle jag nog byta. Mm. Ja, men ta in Zucca om du ska ha en budgetback och sen uppgradera någon back lite. Ja, jag hade inte suttit med Saidi heller. Det behöver inte vara fel med, eller vad kostar nej, han? 5-5, han var ändå liksom inne på och kanske kör som en bubblare i degen. Men det är spelschema. Han... Men ja, kan man inte hitta 0,5 miljon till Bertilsson då? Jo, Saidi. Det kan man absolut. Saidi, ja, alltså Djurgården, Häcken, Kalmar, Hammarby. Inledningsvis, kan man sitta med... Varför ska man sitta på deg för 20 utvaget? Alltså? Nej. Nej. Zucca spelar Kalmar eller nej, Helsingborg menar. Men ja, Zucca Helsingborg ja. Ja. Och deadline är på lördag klockan 14. Ja, nästa fråga vi fått in, när vi fått in från Rinken Emil. Jag förstår inte riktigt hur fantasy fungerar. Kan man få en liten snabb liten förklaring? Hänvisar till officiella sidan. Ja, vi kan faktiskt skicka vad är det man grinen? Går vi igenom lite vad det var. Så hemskt, avsnitt 1 kan vi ju tipsa. Ja, avsnitt 1 är ju jävligt bra om man inte har spelat detta innan. Där går vi igenom hur det funkar. Så, det på YouTube. Ja, kika gärna inom det. Där har vi en liten länk som jag skickade. Hjälpsidan då på Allsvenska Fantasy. Det finns massa frågor, massa regler som gäller. Så man har koll på saker och ting. Visst är det så. Visst är det så. Men jag tänker att vi avrundar här. Glöm inte prenumerera, gilla klippet och kommentera vilka spelare ni kommer gå med. Och glöm inte att joina vår liga så får vi den att växa. Sprid gärna den. Tusen tack för avsnitt 4 och vi syns på lördag där vi kör Deadline Game Week 1. Ha det gott! Ha det gott! Hej!